luôn. Nu finner den här så två. Nu är det gear, va? Ja. Kindlar. Kanske var det ser jag förut. Fint. Vad tid det var här. Absolut. Gick till noll. Fint. Det var bara till noll. Det var inte här under dörren. Det är en sån grön som lockar ut att det med våningsvisa. Det står bara ett hela tiden. Det går här uppe.